Kan du gå här nere i källaren? Har du märkt hur den trycker ihop oss båda två, energin här inne? Ja, från två håll. Ja. Det här är en helt klart speciell känsla här inne. Precis tills jag fyllde in när någon stod jämte mig här och så började det spela nu. Periskop. Tack. Vänta. Det lät som en röst. Jaha. Okej. Jag hinner inte så ut grejerna så börjar allting. In i det här bårhuset. Det är här som så här kropparna. Ja. Tack. Kropparna, ja. Har du legat i det här rummet? Ja. Tack. Så någon går, Nicke. Hör du? Nej. Knackar någon? Jag hör, Nicke. Skithögt. Då har LaxTon tagit sig till Rövik och till Fattigården som det kallas här. Ett väldigt känt hus som ligger strax utanför Fauske där vi har varit och spenderat en utredning innan. I det här huset som består av en gammal prästgård från 1800-talet som är ihopkopplad med det här gamla fattighuset så har folk upplevt att de ser skuggor i det här huset. De ser en man, vaktmästaren här borta, ser en man då som står bakom honom när han har på att byta ett fönster. Man rapporterar om att nere i källaren där det står käppar, att de flyttar på sig trots att ingen har varit där. Så för med oss på vår paranormala resa i Norge. Fattighuset utanför Fauske upprättades i slutet av 1800-talet och består av olika huskroppar. Dels kommer den gamla prästgården från andra sidan fjorden och senare byggde man till de andra delarna av huskropparna. Stenarna från den gamla husgrunden användes till att bygga tunneln genom berget. Källaren i huset har använts som likrum för de avlidna från de som bodde i närområdet. Huset har i omgångar använts som fattighus, äldreboende och asylboende. Idag står huset tomt i väntan på nytt öde. Berättelserna om huset är många. Bland annat så vill inte hästar av någon anledning passera framför huset och de vägrar att gå. Det finns en person som såg en kvinna gå in på en toalett men som verkar dröja sig kvar en längre stund. Personen knackade på men inget svar. När hon sen öppnade toaletten fanns ingen där. Det finns många som berättar om de gamla käpparna som finns i källaren och att dessa brukar flytta på sig. Den händelsen som lämnar störst avtryck är när vaktmästaren ska laga ett fönster i gaven på huset. Då ser han en man som står och tittar på honom. Denna man försvinner in i korridoren och vaktmästaren följde efter, men det var ingen där. Vaktmästaren vägrar att återvända till huset efter denna händelse. Då är det dags alltså att utreda den här gården som ligger i Rövik och det här gamla fattighuset eller prästgården, det var ju både och här. Vi börjar med att gå ner i källaren, men innan vi går ner så, i och med att vi är helt själva i den här byggnaden, en väldigt stor byggnad, så har vi lagt vår LaxTon-app precis här vid elementet här. Och innan man kommer in, så att om någonting rör här så eller går förbi så kommer vi märka det med de här registreringarna. Så den får ligga här så vi har lite koll på om det, så kan vi kolla igenom den när vi kommer upp sen. Men jag tänker vi börjar gå ner i källaren, det är där de här käpparna finns och det var ju där jag tidigare kände ganska stort obehag längst in. Och vi kan också säga det, nere här under där vi står så har vi det gamla bårhuset. Där man från Fauske tog hit till med kroppar i väntan på begravning och de som dog här hamnar ju också där. Dessutom kan jag säga att historien när vi är just nu i den här korridoren så är det ju faktiskt då vägarbetare som har arbetat här utanför när de byggde vägen och de lämnar huset väldigt snabbt. Alla deras bagage och deras kläder var kvar här så att arbetsledaren till dem fick hämta grejerna. Nu tittar du upp. Ja, det lyser på väggen här borta. Är det bilar på väg upp eller? Nej. Ja. Den här byggnaden innehåller ju ingen el som är påkopplad så vi ska också passa på att göra ett EMS-svep när vi går ner
runt om där, se ifall vi får utslag. Men jag tycker vi går ner nu. Ja, det är det. Vi har ingen övervakning, vi har ingenting sånt. Nej. Så vi kör EVP samtidigt för batteritidens skull. För vi kan inte ladda det är 1 mil till närmaste laddstation för oss. Ja, så vi kommer köra på tills batterierna är helt enkelt till slut. Här är en nödlösning för att låsa dörren. Just det. Så hör vi den rasa så är det väl någon som kommer in. Okej, vi har med fotomätaren som vi ser. Yes. Det är ett utslag där precis när jag kom. Så det är det. Nej. Kan du göra en gång till? Vi har ju lite saker på backen också. Vi vill ju helst inte snubbla. Sen lägger vi en periscope som indikerar på statiska fält om något som kommer i korridoren här. Jag sätter in en REM-pod in i ett av de här rummen som man sägs då förvara ett lik. Kolla bara kotomätaren igen hur det ser ut här. Vi sätter dem på rad här. Ja. Periscope. Tack. Vänta. Hörde du det? Nej. Det lät som en röst. Tack. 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 Det lät som ni hörde en... Det sjuka var det lät som Sofias röst i mitt öra. Jaså. Kvinna. Kvinna alltså. Som... Vi fortsätter, jag måste placera ut dem här. Ja. Wow. Kände du kallvinden som kom? Bakom oss. Vom. Verkligen häftigt. Alltså man får lite risk. Ska vi sätta den här bakom oss eller längre fram? Bakom oss. Ska vi ha den längre fram? Jaha. Okej. Den var väldigt tydlig. Ja. Jag gick förbi här men... Jag hinner inte så ut grejerna så börjar allting. In i det här bårhuset. Det är här som så här kropparna. Ja. Tack. Kropparna, ja. Kroppar som är här. Har du dött här? Eller har din kropp förvarats här? Gå fram till den. Har du legat i det här rummet? Ja. Tack. Shit, vilka rysningar det här. Ja. Är det en man? Ja. Den är så stark så det är en man. Kan du backa från den? Kan du gå bort? Tack. Det där är nästan full kontakt. Jag ser ingenting. Gå bort. Kan du kasta någonting här inne om du har sån där kraft? Vi har ett verktyg till här så vi kan rikta in och kolla om det blir svalare där inne. Är du fast i det här rummet? Det var intressant. Ja. Det kom och gick det där. Och för att ni ska förstå hur nära man måste vara med den här. Det är Tony som går in nu. Så ni fattar vad den här vi gör. Nu tar en Så värme. förstår ni hur nära jag måste komma antennen här. Nu är det kallare, tar ett nytt värde. Nu har jag satt pengen ner där borta. Tony ett tag. Jag tänker vi kör lite komplikation också. Okej. Vi tänkte testa avlysa ner i det här gamla där man förvarade likbårhus, som man kan kalla det för det, vid källan. Det här är ju en grej som kommer från USA, används av väldigt många team runt om. Den har en engelsk ordbank så svaren kommer komma på engelska. Men det spelar ingen roll, vi pratar mycket om det här med språk. Att
Vill den säga hjälp, om det nu är en norsk energi som är pratar norska, så kommer den här säga help. Så ni förstår. Så vi testar att köra den, får vi se om vi får igenom någonting intressant här. September. Closet. Okej. Det är intressant. September månad är det ju bra. Closet. Det här var en garderob. Instängd här. Kan de energier som har varit här eller finns kvar här, kan alla komma till den här korridoren där vi står nu? Jag tycker jag ser som en ljus i mitten här. Ser du det? Kolla där. Ser du det längst ner? Nej. Till vänster. Du ser inte längst ner till vänster. Det är vitt. Som fluktuerar lite, som att det rör sig. Ser ingenting. Jag ser mina ögon som spelar med i spatten. Jag försöker med 2 lampor här. Med en lampa extra. Du som är där borta, kan du komma hit? Kom mot mig. Där, såg du den? Det är inte den vid svarta... Det var ett vitt som att någon vandrar förbi den svarta brädan här. Kan du säga ditt namn till oss? Säg det högt så vi hör det här. Jag provar att gå lite längre fram här. Om det är någon här nere med oss. Var är du? Vad gör killen? Ja. Sänggavel. Här nere såg jag någon. Den där. Gamla rullstolar där, Tony. Alltså. Precis vart jag har REM-podden. Precis tills jag fyllde in när någon stod jämte mig här och så började jag spela med. Här inne. Här, exakt när jag gick förbi här. Var det så att någon stod bakom mig, som att någon stod här i någon omklädningsrum eller någonting. Ja, det tror jag. Och då exakt började den spela bakom mig exakt samtidigt där han säger det här. Och någon som var här och jag passerade kände här att någon står och sen kände jag hur det PM:n bakom. Så att de antingen gick ut så då och gick vidare dit. Känner mig så... Vad sa du? Angle. Vinkel. Hörde du vad jag sa precis? Ja. Att den kom här och gick ut hit i en angle, i vinkel. Ja, precis. Jag tänkte säga att jag känner mig iakttagen bakifrån. Det är en helt annan vinkel. Så... Har du märkt hur den trycker ihop oss båda två, energin här inne? Ja, från 2 håll. Ja. Det här är en helt klart speciell känsla här nu. Kan du komma framför oss igen? Det var jag som klev. Om det är någon bakom oss nu. Kan du röra vid den där lampan som lyser? Får inte glömma bort vad vi är. Vi är alltså i ett gammalt bårhus där de har varit lik här nere. Precis. Väldigt speciell plats. Okej. Någon som är här? Och här har vi käppen också som vi har passerat. Den käppen sägs ju flytta på sig här nere. Nu står den här så vi har koll på den. Vi ställer den innan på dagen här också. Här är bara en korridor. Kom tillbaka. Öppna den dörren. Och lägg obligationen mot henne. Vem är det bild på där? Vem är du? Vem är det här bild på? Se bara hennes svarta ögon här. Ja. Ingenting. Nej.
Någon som är här? Någon som vill prata med oss? Alltså, överallt här inne, om du kommer fram lite grann, så har vi alltså, kolla dit bak. Öppningar, dörrar, vrår. Om vi kollar hit. Upp här, trapphuset som går upp mitt i huset här. Kolla rakt fram. Lång korridor. Så någon som är här nere? Vi stänger dörren eller gör ett högt ljud. Gör så här, Nicke. Vi skiftar här. Du tar över det och så får du köra den vägen tillbaka. Okej. Basement. Basement? När jag Tony skiftar precis så säger den basement. Och det är precis där vi är nu. Så om det är energier runt omkring oss här nu, kan ni ge ett högt ljud någonstans? Jag tror att ljusfönstret bakom din rygg mellan väggen. Jag får kolla på det. Eller om det var någon reflektion. Gör som du gjorde nyss en gång. Kan vara min klocka. Jag täcker över min klocka. Den har en glasyta. Okej. Kan vara den. Vänta. Jag tycker jag hörs det framför dig. Jag går och kolla. Vänta. Ljud. Det var dumt. Hörru. Det var någon som gick. Bom, bom, ovanför. Nu. Det måste vara någon här. Jag frågade om högt ljud. Vi får steg ovanför. Vi måste upp. Är du igen? Ja, men det kommer ju upp ifrån. Här. Ovanför oss här, i korridoren här. Bom, bom. Här är det ju. Ja, vi tog oss upp väldigt, väldigt fort. En korridor. Och när vi kommer upp, det är de här ljuden vi hörde. Ner till källan. Det här gick någon på. Det sjuka är att det här är alltså mellanpassagen mellan husen. Mellan prästgården och fattighuset. Prästgården är där. Du hör, det här var det. Och vi är en våning ner. Där är nog trä. Men här. Att antingen gick de så eller så var det där. Så jävla tydligt. Men innan det hörde jag väl så här. Det måste ha hörts på i micken. Kolla bara på utsidan om det är någon som är. Vi går in i något av rummen här och kolla. Och som ni ser, en jäkla massa dörrar här. Den är neddragen här. Ingen utanför. Nej. Det var jäkligt tydliga steg i så fall. Ja, extremt. Där. Men det var ju dunk. Och de kom härifrån. Dunk. Ska vi stå och lyssna lite? Vänta, vi står så snäcklampa. Kan du göra de stegen igen? Någonting blinkar där inne. Har vi något instrument där? Det här har vi ingenting. Nej. Fan, det blinkade till i rummet där. Den springa så var det ljus. Kan du göra det en gång till? Jag såg bara att det blinkade till. Kan du visa det en gång? Så någon går, Nicke. Hör du? Nej. Knackar någon? Jag hör, Nicke. Skithögt. Hör du inte? Ja, det är som att någon knackar någonstans. Vad fan kommer det ljuset ifrån? Vem är det vi har här uppe som håller på att gå runt? Kan du säga ditt namn?
inget svar överhuvudtaget. Vi måste ner till instrumenten igen. Ja, vilka jäkla steg och knackningar alltså. Ja. Men jag tänker att vi står här. Och vi hör de stegen dit upp. Nu blir de lite knackningar. Dock, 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 dock. Sånt var det käppen som knackade åt oss. Dock, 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 dock. Cold strong. Ja. Stark kyla, absolut. För det var det jag kände där borta. Vi kommer ju upp nu. Vi satte ju våran LaxTon upp här och kollade rörelse. Det enda som var här registrerade när jag satte handen på elementet stängde av den. Ska kolla in oss snabbt. Det där är nog vi. Det är vi. Och då vet vi att... Det är bra. Men jag tror att kom inte härifrån i alla fall. Nej, de smällarna kom därifrån. Coolt. Bra. Toppen. Då kör Nicky en till session här. Vi var i källaren innan. Nu tar vi en på den första våningen kan man säga. Entrévåningen här. Går runt lite grann. Har med en hel del verktyg så vi kör. Nu har vi placerat ut lite grejer. Periscope, PNB, REM-pod, en nalle. Vi har spiritboxen här också. Och jag har rysningar står här. Alltså det här, vi var på många ställen nu i Norge. Det här stället är väldigt, väldigt speciellt. Jag kan inte säga vad, men ja. Det kommer gående mot oss. Så kommer verktygen känna dig. Där hörde jag några kvinnoröst härifrån. Hej! Kan du göra det en gång till? Kan alla energier som är här i det här huset komma springandes i den här korridoren framför mig? Tänker vi lämna grejerna här så går vi lite grann i korridoren. Är någon här? Ja. Ja, det... Hej! Hör du? Kom. Hör du? Ja. Det kom lite mer folk hit som ska vara med oss under live. Ni kan se själva inne just nu. Och nu sa han kom. Så vi kollar här. Jag vet inte om jag tör att komma. Nej, välkommen. Så är vi här och vi har med Kjell i bild också om det är någon som ser en till person här. Så är vi 3 stycken nu här som är i det här rummet. Så om det är någon här kan ni komma gående mot oss eller röra något av de här verktygen som finns här. Eller kommunicera via det här bruset som du kommer höra nu. Vad sa du? Du kom igenom det direkt. Kan du säga det en gång till? Ja, min bror förstår inte norska så bra, men Kjell kanske hör och kan översätta i så fall. Hör du? Ja, kvinna. Det var en kvinnoröst som sa något. Vi går lite hitåt. Så lämnar vi grejerna så hör vi ifall de låter om vi går. Alla som har varit här. En har i trapphuset. Här har vi en till utrustning REM-pod som någon går nära den här antennen här. Här, hör du? Ja. Är du här? Kan du gå fram till det här och röra den metallpinnen där? Du vill inte vara rädd för oss, kan bara komma upp hit. Olili. Någonting. Hörde du någon Kjell vad han sa? Nej.
Om du har barn där Tony, sätt nallen i trappen. Vi har en nalle här till dig. Kan du röra den? Kan du springa förbi nallen eller putta ner den därifrån? Eller vill du följa med oss här? Vi är med oss någon som har bott i de här rummen. Har du så mycket energi att du kan stänga någon av de här dörrarna framför oss? Nu är mannen där igen. Är något av de här ditt gamla rum? Wow. Här. Toalett bara. Har vi någon i de här rummen som vill prata med oss? Jo. Kan du säga ditt namn om du har varit och gått i det här rummet? Har du stått och tittat ut här genom fönstret? Vi får lyssna lite grann också då. Jag kan försöka filma korridoren här då. Om det är någon energi kvar i den här byggnaden på den här våningen, kan du komma gående mot oss här, ska vi höra det i golvet. Så vi hade innan det var en våning ner, va? Jo. Så stod vi, så hör vi från mellan husen, den som vi såg på utbyggnaden mellan. Då hörde vi så tydligt på kameran som bara gick ovanför med ett par steg, så det var jättehäftigt. Så då är vi lite mer, vi är 5 stycken med dig Niklas bakom kameran. Så vi kommer gå ner i källaren och köra. Vi hade ju riktigt bra grejer som hände där innan. Så vi tar med oss ännu mer saker och försöker kommunicera med det som är där. Så vi går ner. Känner du det? Jag känner att vi sätter den här. Så vi går längre, innan vi går längst bort så ska jag dra igång den här så att jag kalibrerar den där bara. Så kan jag ta den. Jag bara satt igång den. Oh ja. Det var hon som satt på den där. Vilken hade vi där? Jag kan ta den REM-podden. Börja där. Den där. Är det där rullstolen står? Ja. Nu sätter jag den här på golvet. Ställ den där. Oho. Vad hände där? Åkte nallen ner? Det var intressant. Kan du göra det en gång till? Kan du slå ner nallen därifrån? Vill du inte ha den där? Här har vi en så. Här har vi en som står. Står helt innanför väggen. I en av rummen här. Vi provar så att vi kan komma igenom någonting också här. Ja. Du som är där inne i det rummet. Kan du säga ditt namn?
Så kan du påmärka någon av de här mätarna på golvet, gå förbi dem. Där har du på din. Kjells mätare här i mitten. Bara du vill mäta den. Får du någon på den? Ja. Kommer lite. Det kommer att gå där. Det kom ännu en. Är det 2? Ja, det var inte helt vänster. Så här, nu har vi massa verktyg. Vi kör även Ovlius samtidigt. Ja. Nu får vi se. Någon här med oss? Derek. Det var ju ganska ovanligt. Men där står någon rakt fram där. Är det Derek som är? Prat med oss nu. Du kan välja vilken du vill att prata med. Har du dött här inne? Eller har man förvarat din kropp här? Kom igen, det var precis det jag sa. Ja, jag hörde inte vad jag sa. Om det är någon här kan du komma gående mot oss. I den här korridoren. Det är många som har legat här och dött och har förvarat sig nere. Om det är någon av de energierna kvar här kan ni komma mot oss då. Eller röra någonting. Det finns en liten nalle där vid väggen. Vad heter en nallebjörn på norska? Bamse. Teddybjörn, Bamse. Finns en teddybjörn Bamse där vid väggen. Kan du ta på den? Eller putta ner den? Den ligger här. Har vi någon här som kan gå förbi i hörnet där? De kan komma mot oss. Kan du passera runt hörnet mot oss nu? Får röra den lilla metallpinnen där. Vi tar med grejerna så går vi bort den andra. Precis. Kursen är med där. Har vi någon energi med oss här som kan påverka någonting av de här 3 grejerna som ligger här nu? Och så lägger jag PMB:n här. Kan du gå fram till någon av de sakerna som ligger på golvet här nu? Ta spiritboxen, öppna dörren och kolla bilden på henne där. Kan du se ditt namn? Vem som har målat den här bilden? Någonting bra. Kom. Ska vi låta de här ligga så går vi längre bort bara. Så får vi se. Vi passerar. Ta ner TL:n bara. Jag stod där stod jag hörde någon dörr eller någonting som... Du hörde?
Hörde du det? Här och så. Och så här. Här. Uppe här. Ovanför? Fan, det är samma som vi hör. Ja. Men om vi är tyst lite grann, kanske vi kan dokumentera det. Ja. Kolla sen upp om det är något som är öppet eller? Ja. Jag vill kolla på. Jag ska sätta PB-nicken. Om nu passerar ska jag sätta den mot den gången. Här. Har någon som är bakom oss? Kan du komma in hit i så fall? Eller så följ oss så kan du komma. Kom in hit och kom upp till oss. Eller säg ditt namn här. Vad det här rummet används till? Spinner. Ja, Kan det? det gjorde jag. Det här är en trapp som tar stopp här. Ja, där. Halt. Halt igen. Ja. Halt. Man fick vi ju på nej, det var inte så tunt. Vi har haft halt här också tidigare. Va? Vi har fått halt tidigare. Här? Här i huset. Halt. Ja, det fick vi också, ja. Ja. Halt. Halt, ja. Tyst. Ja. Jag tror vi ska gå upp en våning. Ja. Det gör vi. Vi ställer käppen här någonstans, eller? Ja, det kan vi göra. Vi ställer den här gången också. Vi hörde steg här innan. Kan du häng den på räcket bara? Ja, den var här. Nu aktiverar vi PNB och jag tror vi har kontakt med någonting här. Vi har utrustning i korridoren här också. Har vi någon som står här inne? Den mannen. Är du här? Om du är där inne, kan du komma ut hit? Har du så mycket energi här? För andra har sett dig. Kan du visa dig? Eller stänga dörren framför oss? Ryser. Och det? Vi känner av dig, men kan du göra någonting som gör att vi inte vill vara kvar på den här våningen? Något som vi aldrig tidigare upplevt. Kan du göra det nu? Jag tror de är på väg upp där. Jag ser Kinect någonstans.
Jag tror de kanske kommer upp den trappan. Jag ser Kinect eller bakom oss. Ja, de kommer här nu. Jag ser punkterna i fönstret. Ljud härifrån. Kommer vi gå hit för ljud här också? Han har en där. Jag kommer lyda ifrån. Det är på 2 ställen alltså. Ja. Någon som är här? Vem har vi här? Det är bara gåshud där inne. Våran står. Ja. Det är samtidigt som vi står här så pratar de andra där ute och de har en uppmappning tidigare. Vi byter den. Ja. Vi ser om vi kan kommunicera med någonting. Oj, Kera. attackera. Får vi se. Ja, om du ska göra det får du göra det mot antingen mig eller min bror i så fall. Ja, säg till om ni känner någonting. Ja. Förnimde där att det var någon som kom mot oss här. Som satt i rullstol. Så jäkla tydligt. Bra. Som var till... Ben kan vi skjuta där. Skjuta efter. Här kan vi skjuta. Se om vi ser. Om du förnimmer det där så är det bra om något instrument går igång. Det är någon i den här korridoren. Jag tyckte jag såg någon med rullstol längre fram här. Vid dörröppningen. Kan du komma hit till oss? Ska vi testa en grej? Vi går tillbaka till centralen. Låter verktygen ligga kvar. Och så går vi iväg mindre skara folk. Ja. För vi har ju hört steg här. Så kanske vi kan ha det under kontrollerade former. Ja. Se om det är en dörr som öppnas eller någonting. Men vi är lite så många. Och vi är lite överallt. Det är svårt att veta om vem det är som gör ljud och vem som inte gör ljud. Men du, ska vi gå ner? Ska du och Barbro vara kvar uppe då? Okej. Nu är vi lite mindre folk här. Kan ni komma in till oss nu? Vi är så här Barbro, vi går. Kom. Kom och lek med oss. Jag vet inte. Och du har ett namn. Lena. Lysningar. Vi smyger ut och kolla. Kom gående mot oss. Det finns massa grejer du kan påverka på vägen hit. En. Påverka. Du får leka med den där nallen där borta om du vill. Provar vi så här. Så du kopplar. Jag ska hämta PB bara och sätta den längre bort. Ser du? Den här. Den här leksaken.
Det här kan ni leka med. Kom gående mot den bara. Jag vill inte röra någonting. Låt dem här ligga kvar. Vi går bara här. Den kötten är kvar än. Just det, Barbara är precis perfekt. Så jag med kameran har den korsningen där. Och så ser jag hela den väggen där. Nu kommer någon upp här. Jaha. Var det ni som skrek? Nej. Det hände någonting med Barbro skrek. Det är exakt som en kvinna bara. Nej. Jättehögt. Jag tänkte det hände någonting. Jag måste kolla. Så det är nästan gott det där. Jag måste få kolla. Kan inte du försöka hitta walkie-talkie sen? Eller så på oss så vi har. Jag försöker hämta. För vi kommer bryta snart och så... Ja, men kom ska vi köra en bryta nu? Bryt nu så kommer det ner. Okej. Om ni inte har mycket nu. Nej. Sen om Stig Otto ser något så kan du filma hans skärm då. Så ser vi. Ja. Vi går ner i källaren för vi är ganska långt ifrån varandra. Ja. Går du åker i källaren eller går du upp? Ja, vi går ner i källaren och så går ni till om det vart vi Då går vi upp på toppen. Gå högst upp, upp på vinden. Alla trappsteg upp här. Då kommer ni till loftet, det är högst upp. Och känn om det luktar något speciellt där och berätta i så fall vad ni känner för lukt. Jag och Tony kommer gå ner i källaren nu. Vi har skickat upp Barbro och Stig Otto. De är högst upp nu på vinden. De har Kinecten och en kamera. Så vi kommer vara på 2 olika ställen. För det är jävla stort. Batteritiden är på väg att dö. 2 batterier är redan död. Vi har 2 kvar. Vi går ner till källaren nu och så kör vi spiritbox där. Då ska vi se om vi kan kommunicera något. Vi tar inte med någonting annat. Nu vill vi ha svar. Nu vill vi verkligen prata med dem. Och käppen är fortfarande kvar där uppe. Ja. Här. Kvinna direkt. Om det är kvinna här. Vad ställer vi här? Batteriet gick ner till 1 pluppen. Va? Batteriet sjönk till 1. Det fanns att lite helt nytt. Ja, det är bara 1 plupp kvar nu. När vi kom ner dit nu så bara tjock. Sätt den rätt under taket här. Helt mot vägen. Ja, bra. Batteriet tog slut. Han bara komma ner så tömdes det där batteriet. Och vi har 1 plupp kvar så bryts det här så bryts det. Vi får chansa. Jag får gå upp och hämta ett till batteri. Står du kvar här eller? Ja, ska du följa med upp? Ja, jag följer med upp och så byter vi på plats där. Du spelar in den nu. Hör du det? Här uppe någonstans. Nu har vi ett batteri. Lite mindre batteri. Det här håller ungefär 50 minuter. Så vi snabbar oss ner. Har på ficklampan så vi ser var det går så vi kommer ner dit. Nu är vi tillbaka igen. Vi tömmer nytt batteriet. Har vi varit inne med dem här? Nej. Det går lite snabbt va? Är det någon som är kvar i de här rummen? Vad är det? Det är lite svårt att gå här så vi backar ut. Då får vi gå in en annan väg. Akta där stängerna bakom dig. Har vi någon här inne? Det måste finnas som igenom. Ja. Wow. Det här var något som rörde min hand. Jag vet inte om det är spindeln här. Ja, det kanske det är.
tänkte säga spindelkänsla och det var det. Har du öppnat här? Gå efter. Bräder i vägen. Kvinna igen. Kom ut av oss här. Alla ni som har hamnat här. Hörde du det? Ja. Det lät som en kvinna skrek bara. Där! Kom ut av oss här. Alla ni som har hamnat här. Kom ut av oss här. Alla ni som har hamnat här. Hoppas kameran fick med det. För det var inte från den här. Det lät som ett EVP. Alltså en röst från någon. Känn hur kallt det är. Ja, det är iskallt. Det frös det. Skickligt iskallt. Ja, jag vet. Det är så håren det står på armarna. Ja, det är här nu. Ja, Något som kryp upp i en trappa. jag ser ut som att de jobbar Det hårt. ser ut som att de ligger i trappan. Här. Vem har vi här? Avlopp här. Och här kanske de har förvarat döda. Du vad jag menar? Ja. Har förvarats kroppar här. Vad har varit i det här rummet? Jag säger någonting så försvinner det. Fortsätta här då. Ja. Nu stängt den dörren. Där har du PNB. Ta spiritboxen, öppna dörren och kolla bilden på henne där. Nej. Den är stängd. Du ställer ju PNB:n här. Ja, just det. Vem säger dörr? Det märker vi här. Dörrar stängs. Ja. Det är så många dörrar. Man försöker hålla reda på. Men där vet jag att du ställer PNB:n. Den var uppe. Lyssna lite. Kan ni ett högt ljud någonstans? Var ni är? Kan ni kasta något till oss? Kan ni knacka någonstans? Där. Bakom dig. Steg. Hör du stigen? Det är någon som går på golvet här. Ljud igen. De ljuden som hörs här kan inte vara från kylskåpet. Det är bra. Kom till oss. Jag hör typ klackar. Hur är det där knackljudet hör jag? Det blir bara intensivare och intensivare. Tack, kom hit mot oss. Inte var rädd. Hörde du dem där? Jag hör, det är som någon Och så går. bara...
Det var som... Vi ställer oss här. Så vi kan hitta det ljudet. Kan du göra ljudet en gång till? Kan du knacka som du gjorde nyss? Vad är det? Varför då? Vi smyger med kameran. Det är rätt högt. Bakom dig var det. Bonk. Ska vi upp igen? Ja. Jag har ändå kört källan. Vi går upp. Ska vi summera ihop vår utredning av fattighuset så kan man säga att det var väldigt intressant med de ljud och steg vi lyckades dokumentera ovanför oss. Även att REM-podden gick igång i ett av de rum som kroppar förvarats i väntan på gravsättning. Där fick vi en tydlig kontakt med en energi som på kommando gjorde sig hörd via utrustningen. Att få stå i de långa korridorerna med massa rum och dörrar var en speciell känsla. För tänk om en av dessa skulle stängas igen framför våra ögon. Som alltid är det en ära att få utreda en byggnad som aldrig tidigare utretts. Och vi var nöjda med vad vi lyckades dokumentera ner denna gång. Vi lämnar huset med en känsla av att det som finns kvar i huset kanske aldrig någonsin lämnar det. Kanske väntar energierna på kommande gäster. Frågan är då om de väljer att stanna kvar.